Din faktura för fjärrvärme får du alltid varje månad. Men när det kommer till gas, elnät och elhandel kan du själv välja hur ofta du vill få din faktura. Du kan få den varje månad, varannan månad eller var tredje månad. Om du vill se hur ofta vi fakturerar dig eller ändra intervall gör du det enklast via vår hemsida på Mina sidor. Där kan du smidigt logga in med ditt bank-ID. Alternativt kan du ringa vår kundservice för att få hjälp.